En ny Rögle-förlust den här gången mot Brynäs borta. Men det kändes som att ni hade den här matchen men släppte den ifrån er. Eller vad säger du, Kristoffer Liljevall? Jo, vi leder med 3-2 inför sista och har bra känsla och tycker att vi har spelat på det sättet vi vill. Vi följer vår gameplan och tyvärr så kommer vi ifrån den lite i sista och det straffar sig direkt. Så just nu känns det bara oerhört tungt. Vad är det som fallerar då i spelet i sista perioden tycker du? Vad är det ni lämnar i er plan? Jag tycker vi blir lite för passiva. Vi låter Brynäs ha lite mycket puck. Vi pratade om inför sist att vi skulle fortsätta spela på det sätt vi hade gjort utan att bli passiva. Jag tycker tyvärr att vi blir lite passiva och låter dem ha för mycket puck. Och med så mycket puckinnehav som de har i tredje så tyvärr straffar det sig. Och just nu så känns det surt när man har en ledning inför sista på bortaplan och inte ens får med sig en poäng. Om vi går tillbaka till första och andra då, vad tycker du faktiskt fungerar för spelet då? Jag tycker vi spelar ett bra försvarsspel. Trots att de har mycket puck så håller de för mestadels på utsidan. De har väl självklart ett par chanser som är bra, men det har vi också. Jag tycker att vi ödmjukar vårt spel. Vi har trean högt och gör bra bedömningar. Vi går när vi ska gå och då går vi hela laget. Tyvärr kommer vi ifrån det lite i sista och varför det vet jag inte, men det är helt klart något vi måste rätta till, annars straffar det sig igen. Vad krävs mer då om man tittar på gruppen och hur ni mår för att ni ska kunna vända detta och börja plocka poäng igen? Nej, men jag tror stenhårt på den här gruppen. Det är ett oerhört bra lag med oerhört bra karaktär. Så vi kan inte stå och peka fingrar utan man måste gå till sig själv. Bidra med 100% varje dag på träning och på match. Tillsammans ska vi vända på detta, det är jag helt övertygad om. Är du som lagkapten och trotjänare, är du oroad över läget ni befinner er just nu? Oroad är jag absolut inte, men jag är fullt medveten om att vi har förlorat så många matcher som vi har på rad. Det är många matcher kvar, men man kan inte stå efter 20 matcher och säga att det är många matcher kvar. Utan det viktigaste nu är att vi börjar ta poäng och sen hur spelet ser ut. Det är klart att vi har bra prestationer, men jag har hellre en dålig prestation och får 3 poäng än en bra prestation och kan man 0. Tack så mycket. Tack.